Hjärnsmart är ett koncept som vi har arbetat ut med hjälp av hjärnforskare och tillsammans med elever. Och då hittar vi ett sätt att arbeta för god hjärnhälsa. Och det är väldigt viktigt eftersom hjärnan naturligtvis har något med lärande att göra. Och det är också viktigt eftersom hjärnan måste hålla i många, många år framåt. Och då gäller det att lära sig redan nu. För mig är Hjärnsmart skola en skola där lärarna och eleverna hjälps åt för att skapa en så bra miljö som möjligt. Så att eleverna liksom inte utsätts för onödig stress. Typ så. Så att det ska vara så bra som möjligt för eleverna som går där. En Hjärnsmart undervisning innehåller en planering där flera av de 10 goda vanorna finns med och synliggörs på olika sätt. Till exempel kan det vara att man i början av en lektion återkopplar till förra lektionen, repetition. Det kan vara att man visar på att vi lär nya saker genom en planering. Med här är vi, hit ska vi. Och att man också synliggör att vi har nått målet och den positiva tanken det bidrar med. Det kan också vara att man i undervisningen gör omväxlande saker. Och där kan walk and talk vara en grej. Man får ett problem med sig ut som man diskuterar under en liten promenad och kommer tillbaka och samlar de gemensamma tankarna i klassrummet. Jag tycker att Hjärnsmart ger en balans i livet. Genom att man får lära sig om de här olika 10 goda vanorna och att det handlar om en livsstil. Så får man får nya rutiner och nya vanor som hjälper en både att kunna prestera bra i skolan men också att ha en rolig och meningsfull fritid. Det vi elever vinner på detta är ju typ att vi dels får ett bättre studiesätt medan vi går i skolan. Men vi får ju också med oss de här vanorna som vi kan arbeta sen antingen på typ när vi går i högskolan eller på universitetet. Eller sen när man kommer ut på arbetslivet liksom. Vi får ju ett annat förhållningssätt till att plugga eller typ hur man hanterar sitt liv. Som gör att man kan skapa en bättre tillvaro liksom. Det är viktigt för skolan att jobba med hjärnsmart därför att när vi jobbar med hjärnsmart för eleverna, då lär vi eleverna någonting som de har nytta av hela livet. Och en del i skolans uppdrag är att fostra eleverna för att de ska kunna klara livet sen på högskola eller för sin egen del. Och när de får den här kunskapen med sig så ger vi dem jättebra redskap att klara arbetsliv och högskola och vad de nu än vill göra.